Idag ska ni få se hur man får tråkiga race på en V70 och se som nya ut med våra nya plast- och vinylcoating Onyx. Börja med att göra rent ytan först med våran cleaner som ingår i paketet, och ni kan antingen använda en mirakelsvamp eller en mikrofiberduk. Applicera sedan coatingen på den medföljande duken och klossen och lägg rikligt över plasten som ska behandlas. Jag brukar bara ta applikatorn och gnugga in det ordentligt över de ytorna som ska behandlas. Och sen då, om ni vill buffa av med en duk för att få bort överskott egentligen. Skulle det vara så att ni behöver ha mer coating på efter någon timme eller två, så kan ni lägga ett lager till för att få ännu bättre effekt och ännu bättre hållbarhet. Men ni ser redan här då att den gråa plasten har blivit som ny igen. Så från att gå till en grå och tråkig plast så blev det egentligen som en helt ny del. Och jag hoppas nog att Johan som äger bilen kommer bli glad över detta. Tack och jag.